Den bemärkte biskopen Billing tyckte att det vore bättre att krossa de små barnens huvuden mot gatstenarna än att lämna dem odöpta. Ett litet odöpt barn jag är, men glad jag är ändå. Jag vet att farbror Billing kär bär omsorg om de små. Nu nalkas snabbt Marias dag och andens syndastund. Vad tänkes och vad görs förslag den dagen ner i Lund? Står templet fast på gamle Finn av trones väder tätt och tittar anden ännu in hos gubben Kvennerstedt? Där lyste förr i Lundagård så tom på ljus numer en man med kristen mantelbord, men heden själ täng ner. Finns något av hans pulsslag kvar på helgonbacken än, och pussas än i våren par av heta mör och män? Nej, vinden viner sedligt stolt i Askers gamla stad, och tanken klädes kyskt i kolt och dubbla fikonblad. Fast allting annat överallt rörs om av Eros visp, åtminstone gör vispen halt för Skånerikets visp. I Stockholm sitter han och ser så tungt på livets fars. Ack, livet har ett fult maner i denna månad mars.